Hej och välkommen tillbaka. Jag ska lösa alla uppgifter i blandade uppgifter i Holmströms bok för matte 2a, matte 2b och matte 2c. Ska vi börja med det första. Så här. Rita de tre linjerna i samma koordinatsystem. Det är den som vi ska göra. Så, men först innan vi ritar dem, det är jätteviktigt att ni måste kunna veta först vad det är k. Så k i a är 1. Det finns osynlig 1 där. Okej. Och m minus 1, den där. Okej, för b, så vi har ju k är lika med minus 1. Därför det finns osynlig 1 där. Och m är ju 2. För c, så vi har k är lika med negativ 2. Och m är lika med negativ 2. För er som inte känner igen den här, vad jag gör, k är lika med kx plus n. Kommer de ifrån där. Okej, om ni kan fortfarande inte förstå vad jag gör, så det är lika bra att gå tillbaka från början av kapitlet då. Okej, så vi tittar. Om vi kan ta fram koordinatsystem, där är koordinatsystem. Om vi ska börja med det första, det räcker med två punkter, så har jag, vi börjar med minus ett, där, är det. Och sen varje gång jag steg åt höger, jag måste göra ett steg uppåt också. Så. Det räcker med det. Men om ni vill så jag kan göra en till. Där är det. Så för att rita linjen. Där är den. Okej, för B. Så vi har 2. Vi börjar från 2 istället. Där. M är 2. Där. Och sen varje gång vi går åt höger. Så vi måste gå ner istället denna gången. Så där är punkten. Där. Och sen där är punkten. Så. Det räcker med 2. Jag gör det bara med 3 så att ni ser det. Okej. Okay. Och den tredje. Vi har ju negativ 2. Vi börjar där. Negativ 2. Där är det. M. Och sen varje gång vi gör 1 åt höger. Så går vi ner istället 2 steg denna gången. Så. Okej. Om jag skulle göra så här så att ni ser det. Så. Där kommer ni att se. Så att om jag ska göra en till. Ett steg åt höger. En till. Punkt där. Så jag skulle ta linjen. Där är linjen. Här är alla tre linjer i en och samma koordinat.